Venez, bro. Var det allt? Vad klent det här då? Det var ju hålet som var fel. Jävlar! Vilken jävla skillnad! Det blev fan gnistor! Nej, vad hände? Fan vad länge den brinner då? Ja, men jag tror det är att det är fel på... Den här vännen hade inte så jävla Nej, du ser varför det har gått dåligt! Varför det? Se på den! Det är klump! Ja, den har ju för fan... Det ligger för fan bitar av rå... Och jag avlägsnar mig. Ja. Ja, här har vi en tydlig felkälla i alla fall. Liksom, det brinner ju inte ens för det är så jävla mycket. Ja, men det är säkert jättebra för dator och... Det kommer att vara typ farligt, alltså. Det brinner ju rätt bra alltså. Det gör jag. Det är som man kommer med till att fönstra. Jävlar! Oj! Den var fan inte dålig du. Nej, vad bra det blev. Ja. Jag tror fan vi tar den ändå, eller? Jävlar, hur länge den brinner! Ja, men det är nog för att brännkammaren inte går hela vägen igenom. Ja, så det är sista.